God morgon och välkommen till en ny vlogg. Jag har Fredrik med mig idag. Morgon. Jag har också min hund som ligger här som ett litet småbarn. Vi har redan hunnit börja vår dag lite grann. Vi har suttit här och ätit lite frukost nu. Vi har varit ute med soporna. Vi har varit ute på en promenad, jag och Woven. Och idag så tänkte jag att ni skulle få följa med för att vi ska fixa lite lägenheten idag. Som ni ser här inne, där är Fredrik, jag behöver ju inte peta honom så här. Fredrik målade de här väggarna när vi var i Amsterdam, jag och min mamma, för en vecka sedan. Det är 2 veckor sedan när ni får den här videon ungefär. Och det är jättefint. Är du nöjd, Fredrik? Jag är jättenöjd. Ja, det är då 3 mörka väggar. Och sen väggen med de mörka möblerna är ljusa. Never mind, jag visar det mer sen. Oavsett i alla fall så har vi fixat väldigt mycket här. Men idag så ska vi fortsätta fixa lägenheten lite grann. Vi ska göra saker som att sätta upp lampor i köket, i sminkrummet, vi ska byta gardiner här inne. Vi ska flytta gardinstången här inne, va? Eller Fredrik? Ja, vi ska flytta den lite längre ut. Och upp, eller? Upp och ut så att det blir mer hotellkänsla som vi gjorde i, ja, som vi gjorde i vårat sovrum, om ni har sett förra vloggen när jag pratade om lägenheten. Så det ska vi göra idag, så ni får följa med. Och det är kul att Fredrik är hemma. Han brukar oftast inte vara hemma när jag har tid att vlogga. Men idag så är han hemma, så det blir kul. Okej, det har varit en väldigt lång vecka i det här hushållet. Igår så var vi i Oskarshamn där min syster bor. Och jag och Fredrik köpte en studsmatta till kidsen. Så vi var där hela dagen igår, vi skulle bara vara där en liten stund. Alltså bygga ihop studsmattan, typ äta lunch och åka hem. Vi var där i typ 8,5 timme. Hela dagen försvann, jag jobbade jättesent igår. Hehe, det är som det är. Och mitt liv är ju alltid så här. Jag tycker ju alltid då, och nu har jag så mycket tid och det är så väl planerat, wow, wow. Och ändå, jag sätter det här istället tror jag. Och ändå så står jag här nu och hemmet ser ut som ett bombnedslag. Det är inte så farligt, det är mest typ såhär disken och sånt som ska in. För vi kollar på att plocka lite där inne i vardagsrummet nu. Det är liksom egentligen inte så jättefarligt, det är liksom bara, här är ju frukosten, lite från häromdagen när vi drack drinkar, de stod i vardagsrummet. Du vet lite såhär, det är liksom inte så farligt, det här tar bara några minuter att göra. Men det ska ju göras. Så jag tänker, eftersom vi säkerligen kommer att stöka ner lite idag, så får jag väl börja med att plocka i och ur diskmaskin. Och just det, apropå stöket då, jag kom hem från Amsterdam i måndags sent. Jag och min mamma var ju där som sagt förra helgen då, det blir 2 veckor sedan för er när ni ser den här videon. Och sen så har vi haft jättemycket problem med våra avlopp, så vi har haft rörmockare här och slammaskin och skit. Vi har haft jättemycket jobb att göra, för att innan vi åkte till Amsterdam så var jag ju sjuk i mer än en vecka. Så, du vet, jag precis kommit till fatt känner jag, och ändå är jag aldrig i fatt, förstår ni? Så, vi ska göra klart alla såna här saker. Här ligger lysrören som vi har köpt. Så här ser de ut, jag hoppas att ni kanske ser. Var köpte vi lysrören, Fredrik? Bauhaus köpte vi dem på. Det är inte sånt där traditionellt lysrör, för de här gav bättre ljus liksom. Det är, ja, ni får se sen, men det är ganska snyggt. Alltså vi har ju redan lampor, men det är här över här som vi ska ha en, där man liksom jobbar, och sen i mitt sminkrum. Så ska vi göra, men nu ska jag plocka i ur diskmaskin lite snabbt. Okej, det blir alldeles snabbt. Jag gjorde faktiskt ordning kylskåpet häromdagen, men det är lite kaos där igen, så ska jag göra lite ordning igen. Det är som det är, alltså det är alltid så här. Jag gjorde precis i ordning det, men det är aldrig fixat. Det tog en kvart, min mormor ringde också den här veckan när jag spelade in den här. Det blir ju den helgen när ni ser den här vloggen tror jag. Så min lillebror tar studenten i fredags, då blir det fredag som kommer för mig nu då. Och min syster har också tagit examen nu i dagarna. Och lite sådär, så det är mycket sånt. Här står en hel hög med paket. Och jag pratade precis med mormor. Min mormor och de bor i Gränna / Visingsö. Och de kommer till mig på torsdag och ska sova med mig och Harley här i lägenheten på torsdag. Och så på fredag är studenten då. Och
vi pratade lite presenter. Men det är färdigt, vi har köpt allting. Så jag ska slå in det. Jag vet inte riktigt hur jag ska slå in kaffemaskinen. Jag kanske ska göra det idag så det är gjort. Men jag har, ska vi se här. Köpt ett sånt här paket med inslagningspapper. Jag skulle behöva köpa present snöre, älskling. Det skulle vi kunna göra idag när vi är iväg. Nu så är i alla fall köket fint och det gör mig glad för vi ska laga mat sen om en stund. Jag börjar redan att bli hungrig. Men så här, kolla, vi köpte nya sängkläder häromdagen. Nu har ju inte vi bäddat då. Här är det inte någon heller som har stängt av tvn innan man går upp. Standard idiot, Fredrik. 6 o'clock in the morning, 9:25 in the morning or 11:50 in the morning. Det är lite kaos. Vi fick pausa lite. Vi ska göra oss i ordning nu och åka till och köpa en slagborr lite. För att vi ska kunna göra det. Men Fredrik ska åka och jobba imorgon. För er som inte vet det, Fredrik är sjöman. Han jobbar i Storbritannien. Eller England. Nej, Storbritannien blir det ju. För att han är inte bara i England. Och hans flyg imorgon hade blivit inställt. Så de håller på att dona med det nu. Alltså förlåt, men hur fina är inte de här väggarna? Jag är helt kär. Alltså jag är helt kär i allting som vi har gjort om i lägenheten. Och det gör mig så glad. Jag känner mig så himla hemma här. Nej, men så Fredrik ska få göra det klart i lugn och ro. Sen så ska vi åka och köpa en slagborr. Vi har lånat min låtsas pappas slagborr. Men han behövde den nu i veckan. Och vi var så här. Vi bor i en lägenhet med bara betong. Alltså alla väggar är betong. Alltså alla väggar, alla tak, allting är i betong. Så vi kommer behöva den jävla slagborren. Så vi får väl åka och köpa en sån. Så det ska vi göra så vi sen ska sätta upp lamporna i det. Det var det här jag menade med. Ser ni det typ att den här sitter ganska långt upp. Den här gick inte att sätta högre upp här inne. Och så är den liksom utanför fönstret ganska mycket. Så att det ser ut som att fönstret är mycket större än vad det är från insidan liksom. Och det ska vi göra, den illusionen ska vi göra även där inne. Så jag inser att jag har ingen gardin här inne, borde jag ha det? Jag har ju satt upp en gardinstång nu. Jag svär alltså, en enda kommentar om min snea lampa. Och jag kommer snea. Och brandfilten kanske inte ska hänga där för alltid. Så jag kanske ska be Fredrik att göra en bättre plats till brandfilten. Alltså den här skruven satt redan här när vi flyttade in. Nu ska vi se här. Och det är jätteviktigt att ha en brandfilt i sin lägenhet. Sen skulle jag ju vilja ha en klocka där borta på väggen. Där. Eller, när jag var liten så hade vi alltid alla klockor i köket över dörrkarmen. Men jag vet inte, jag tror att det är större chans att jag kommer liksom kika ut där. Förstår ni vad jag menar? Jag får fråga Fredrik vad han tycker. Så det är vad vi ska göra tror jag. Så vi ska åka handla lite grejer. Sen är jag hungrig. Harlisen är redo. Han älskar att snurra in oss i hallen. Kolla om jag går bort, då kommer han fortsätta gå runt. Nej, okej, jag var för nära. Kolla. Hej Fredrik. Hej. Nu håller vi på och ska åka till, ja, vad vi nu ska. Vi ska ta med den här återvinningen ut. Eller hur Fredrik? Ja. Harlisen, gå in i buren. Hallå. Där bor du. In med det. In och sov med det. Varmt och skönt där inne, Harlisen. Nej. Så. Hejdå. Vad ska vi gå in nu? Nu går vi på Eko. Jag vet inte hur stort Eko är i Sverige eller? Finns det överallt? Nej. Fredrik. Ja. I alla fall södra Sverige vet jag. Eko är i alla fall typ en sån här. Tänk typ lite dollarstore-aktigt, fast mycket större typ. De har typ allting till lite billigt. Och vi tänkte vi skulle titta på typ lampskärm och klocka och kanske gardin eller något här inne. Vi ska inte ha några avancerade saker liksom. Så vi går in och kollar vad de har. Vi brukar alltid kunna hitta lite skräp här inne. Vi har inte riktigt bestämt. Hallen är ett sånt där rum som vi inte har bestämt överhuvudtaget vad vi ska göra någonting med liksom. Eller hur Fredrik? Nej, precis. Så lite svårt att, oj, vad rädd jag blev. Så lite svårt att välja något. Men den kanske får vara så då. Vi får se ifall vi hittar något annat. Men det finns ju i alla fall hur mycket saker här inne som helst. No questions about that. Eller hur Bubs? Eller hur? Ja. Men jag tror ingen av det här, den här lamporna passar. Det här är ju typ liksom såna här. Förstår ni, typ de ser ut som att de är linne typ, eller vad man ska säga. Men det är linne. Ja, linne ja. Är det för blommigt?
Alltså vårt kök är ju, det är ju den delen som var renoverad innan vi flyttade in liksom. Du får visa den här för mig. Ja, tack kanske. Nej men för att den är ju vitt och lite svart och så. Kan typ ha vad som helst där inne tror jag, för vi har ingen färg i köket liksom. Nej. Det hade ju varit fint med något brunt för att matcha. Både vårat köksbord och bänkskivan är ju så här brunt-ish. De hade inte precis den som i den andra fan, så nu är vi inne på jula. Ja. Bra, bra tänkt. Så här är det här systemet som Fredrik har. Eller jag tänker att det är väl vi, men jag kan inte säga att jag har supermycket använt det. Kan jag inte göra. Någon gång har du använt det. Ja. Du hjälpte till att bygga upp IKEA. Tagit sönder några bits som man ju gjort nu genom dagarna. Ja. Kolla vad vi har köpt. Alltså egentligen så är det dags för lunch, men jag är akut hungrig. Och det kommer ta lite tid att laga mat hemma. Inte så lång tid, det är ett snabbt recept. Men, det här är Magnum Maddle Duo Chocolate 2 Times Dip Almond Remix. Ja. Fredrik säger att det är årets Magnum. Är det det? Ja, det står det på skylten. Nyhet. Ja. Oh, kolla. Jag älskar vit choklad. Mm. Kan du öppna den då? Fan, slapptask. Jag vet inte hur jag ska hålla, alla mina naglar är fulla. Men jag älskar vit choklad. Men är det vit choklad innanför det bruna och brunt innanför det vita? Det märker vi. Okej, då kör vi, jag tar det. Mm, det var det. Mm. Kolla, det är som att... Ja, han håller en valp. Kolla vid bilen. Aha. Oh my god! Ni ser aldrig det. Eller gör ni det? Oh my god, kan vi gå ut och fråga om vi får klappa hem? Nej, nu kör vi hem. Okej, okay. Men glassen då? Men då vill vi inte handla till hälften om vi ska. Ja, vi struntar i klockan det. Det är bara klockan kvar. Nej. Jag gillar den här glassen, den var god. Den var jättegod. Jag är ju inte så mycket för choklad. Nej. Men, jo, vit choklad då. Men inte choklad. Det är varmt ute. Nu har vi kommit hem. Jag tänker att vi öppnar påsen och det som vi handlade sen. Är du hungrig, Fredrik? Jag är jättehungrig. Jag är också hungrig. Och nu ska vi laga mat. Vi är hungriga. Och dagens video är i reklamsamarbete tillsammans med HelloFresh. Och vi har haft HelloFresh i... tre, ja, minst tre, ja. Fyra år kanske. Från och till såklart, du vet, ibland så funkar det inte med livet och så. Men det här är då bara våra sparade HelloFresh recept. Sådana som vi tyckte extra mycket om. Så att vi har haft HelloFresh otroligt länge. Och för er som inte vet vad HelloFresh är, så är ju HelloFresh en helt enkelt en prenumerationsbox kan man väl säga. En matplaneringsverktyg, kalla vad du vill. Du får helt enkelt hem, du kan använda både appen eller de här papperslapparna som är i. Det är precis hur du lagar maten, allting till maten kommer med. Det står precis vad du behöver ha hemma. I det här fallet idag så är det ju salt och peppar och olivor och så. Det är i alla fall en prenumerationstjänst. Du beställer maten i din lilla app och helt enkelt det kommer hem till dig. Och jag har en kod för att ni ska kunna testa HelloFresh. Det är Margareta 965. Det ger först 30% på de två första boxarna och 20% på de två kommande. Så ni får alltså rabatt på de fyra första boxarna, vilket är fantastiskt. Och HelloFresh tycker vi är väldigt, väldigt prisvärt redan från start. Vi drar ner vår matkostnad rejält så fort vi gör HelloFresh. Och vi har den klassiska påsen för två personer, fem måltider i veckan. Ja. Eller hur? Det har vi mer eller mindre alltid haft. Någon period har vi typ testat den vegetariska påsen och lite så, men ofta så har vi den vanliga. Och det funkar ju så att man kan göra ändringar fram till varje onsdag. Då är det fem stycken rätter i appen som är automatiskt om man inte vill göra några ändringar. Men sen finns det upp till, jag tror att det är 18 stycken recept som du kan välja varje vecka. Utforma efter vad du äter och gillar och så. Och det tycker jag är så bra. Så idag tänkte vi laga lite HelloFresh med då. Och det är som sagt väldigt on brand för oss. För det har vi gjort så mycket. Någonting som också är jättesmidigt som jag vill passa på att säga om HelloFresh nu på somrarna är att man kan ju också ändra adress. Alltså ibland när vi har varit
Alltså vi har ibland åkt typ till mina syskon och typ sånt. Då kan man ändra adress tillfälligt på leveransen, så att till exempel veckans leverans liksom kommer till sommarstugan eller mamma eller pappa eller vem du nu ska till, syrran, kompisen, whatever. Du kan få det dit, du kan också lägga till måltider, du kan också lägga till antal människor på. Allting går att ändra. Och det är inte heller någon uppsägningstid. Man kan också som sagt lägga till extra måltider, massa sånt. Så att det går verkligen att ändra bara man har framförhållning. Och här i Kalmar så gör vi alltid, oavsett HelloFresh, så är det ändringar fram till onsdagen samma vecka. Och här får vi leverans på lördagar. Så i en del ställen så kan man välja lite vilken dag man vill ha leverans på, men här i Kalmar så är det lördagar. Så, nu ska vi laga mat och som sagt, jag älskar HelloFresh. Fredrik älskar HelloFresh. Ja. Och det är perfekt för oss. Okej, så först då så kommer ju alla sån här HelloFresh-grejer i en påse. Man kan plocka ur dem i påsar, vi gör det ibland, ibland inte. Nu kommer ju den här HelloFreshen i helgen, så vi har inte hunnit liksom resa mycket. Okej, så först så är det nötfärs då. Behöver man. Och sen är allting annat i den här påsen. Och sen tacobröden ligger också i vårat skafferi. Så allting står precis här vad man behöver för receptet. Och på också den här, och allt det här står givetvis i appen också. Men där står det vilka köksredskap man behöver. Tips och tricks såklart, skafferivaror, salt, peppar, olivolja, allt sånt där som man behöver. Och sen exakt hur man gör. Så man kan använda sig av antingen appen eller utav den här lilla lappen. Och lapparna kommer med i HelloFresh-lådorna då. Det kanske jag inte ska säga. Så på de här små papperslapparna då, så står det exakt vilka ingredienser som ska vara med i den här påsen då. Eller vid sidan om, som sagt, kylvarorna, typ som köttet och sådana saker, är ju alltid bredvid liksom. Sen står det exakt vilka köksredskap man behöver, vilka skafferivaror man behöver. I det här fallet så är det salt, peppar och olivolja. Och sen så står det också då exakt hur man gör. Alltså exakt vilka steg liksom, finhacka det, riv det, gör det. Och det är väldigt tacksamt för det passar liksom alla. Okej, så jag la fram allting. Det här är alltså allting som behövs för det här receptet. Så här är alla instruktioner då. Det som jag har ställt fram är salt, peppar och olivoljan. Allt annat kom då i HelloFresh-påsen. Så nu ska vi laga maten och det är verkligen så himla simpelt. Det står exakt vad du ska göra, i vilken ordning, hur länge saker ska stekas och göras. Och det blir oftast så himla gott. Okej, så första steget klart. Jag har sköljt salladen, skärt upp alla delar, du vet, rivit allting. Jag ska pressa vitlöken i såsen, så att den har jag inte förberett. Och så ser det alltså ut. Och sen så nästa steg är då att vi ska slå ihop marinaden. Så det gör vi i den här lilla skålen. Här har vi också en assistent som hjälper oss att laga mat. Hej duktig assistenten. Är du så duktig? Gillar du asiatiska nötfärstacos? Nu har vi gjort i ordning allting. Och nu så ska vi sätta ihop dem. Fredrik får börja lite. Här ligger då alla ingredienserna. Jag gillar och vi köpte faktiskt den här svarta skärbrädan. För att vi skulle kunna ha allting framme när vi är så här. Och skär jag typ kött och sånt, typ kyckling och så, då brukar jag ha en liten skärbräda vid sidan om. Så Fredrik får lägga upp. Som sagt då, det här är då med lite asiatiska tacos helt enkelt. Det är då köttet och det är ju. Sen är det allting det här på, det är morot, det är sallad, det är chili, det är lime, det är mynta, det är jordnötter. Och det ser helt fenomenalt gott, den här har vi ätit så många gånger, eller hur Fredrik? Ja, det har vi också. Det här måste vara en av våra mest ätna. För det första står det jättefort, typ en kvart. Och sen är det så himla gott, massor av smak och så härligt. Så nu ska vi checka. Så här ser våra tacos ut. Och alltså vi vet ju redan att de här är jättegoda, men vi ska alldeles snart sätta oss ner och käka dem också. Men som sagt, HelloFresh har en rabattkod, Margareta965. Jag skriver den här idag liksom i bild och det står också alla villkor, allting förtydligat här nedanför. Gå gärna via länken och testa HelloFresh. Alltså vi kommer nog antagligen aldrig sluta med HelloFresh. Alltså vi är besatta. Det gör vårat liv så mycket enklare, vi slipper jättemycket mathandling, planering, den ständiga bråket i det här hemmet. Vad vi ska äta, när vi ska äta det, vem som ska laga det. Vi kör supersimpelt nu. Alltid goda saker, vi lagar ungefär.
ungefär varannan gång. Nu lagade vi tillsammans, det händer också såklart. Och det är så jädra smidigt, vi sparar så mycket tid och så mycket energi på det. Så att jag tror verkligen genuint att ni skulle tycka om superfräscha och supergoda HelloFresh. Så här ser de alltså ut då. Och det är så jävla gott. Låt oss ta en snack, älskling, innan vi sätter oss ner. Mm. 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 Precis lika god som varit. Mm. Mm-mm. Oh, hörni, vet ni vad? Nu har vi ätit och vi är så mätta. Det var så gott och jag älskar HelloFresh. Vi köpte de här då. Gardinerna. Ja, Hemtex köpte vi dem på. Och de matchar soffan. Jag ska se här, jag ska gå bort till soffan. Maximalt. Kolla vad lika. Alltså, fatta att vi köpte de här on a whim liksom. Kolla vad lika de är. Kolla Fredrik, vilken succé. Jag ska öppna dem här. Vad gör du, Ali? Oh, nej, mamma stökar ner. Vad gör du, mammas hjärta? Hon står bara där och skakar, kolla bara. Mm. Vad gör ni? Är du mammas pussgurka? Är du mammas pussgurka? Oj, vad fina de här var. Wow! Kolla, jag kan göra en lång klänning till mig själv. Undrar. Kolla, de är långa. Fredrik frågade och gick och hämtade. Han frågade om vi hade trippel av batterier. Och det har vi ju såklart. Men vem fan använder batterier? Menar du att det var batterier eller den nya lasen? Ja. Vem fan har batterier i sakerna? Men här kommer vi jättefina i alla fall. Och anledningen till varför vi pratade om det lite innan kanske. Anledningen till varför vi valde ett par ljusare gardiner nu, fast vi egentligen hade mörkare, var det var ju vitt i det här rummet när vi flyttade in här. Och de hade ju målat egentligen hela lägenheten vit inför försäljning, gissar vi. Ja. För att allting var nymålat vitt, förutom hallen tror vi, för den är lite sliten. Helgen! Och nu har vi ju obviously inte vitt här. Men vi tänkte att det skulle vara fint att mörka ner det först. Det var först tanken att vi skulle ha ljusa väggar och mörka inredningsdetaljer. Men sen köpte vi soffan. Oh. Som vi verkligen tyckte om ju. Så det här blir bra tror jag med det mörka. Men vi vill ha lite ljusare gardiner då så att det inte blir för mörkt heller. Åh, den söt hund där. Hitta på ditan. Vadå den sötaste hunden i världen? Nu blir det mörkt. Har du den sötaste hunden i världen? Ja. Har Lisa nu jag latar oss mest. När jag säger att vi renoverar lägenheten så är det inte så mycket vi. Utan det är mycket Fredrik och mycket gos med hunden jag. Det är min huvudsakliga syssla i den här relationen, eller hur Fredrik? Ja. Ja, han håller på att ta ner gardinstången nu. Borde jag komma och hjälpa dig? Kan du få göra om du vill? Åh, han är med att hjälpa pappa. Då går vi. Jag springer och hjälper honom. Medans husse sätter upp den där. Fredrik ser till om han behöver någon hjälp. Så, där skulle han in. Så ska jag gå och städa undan i köket då, efter matlagningen. Vi köpte ju då lite saker på Eko. Först och främst så köpte jag två sådana här konfettikanoner då. Köpte lite inslagningsgrejer och sånt. Lite sådana här studentsaker, horn, du vet så. Sen köpte vi ett helt flak med Celsius. Vi köpte fyra stycken sådana här. Det här är, vad heter det? Tabletter, eller vad man ska säga, till bordet. Vi får se om det blir fint. Det här var gardinen som vi valde. Very pretty. Jag ska sätta upp den här i köket tänker jag. Jag ska ställa först. Vi köpte diskmedel. Vi köpte också diskmaskins tabletter eftersom vi har diskmaskin nu. Men vi diskar ju en del saker för hand. Så behövs ju givetvis också vanligt diskmedel. Vi köpte lite mer inslagningsgrejer. Fredrik har redan tagit ut lite såna här. Jag vet inte vad det här heter, metall expander. Ingen aning om vad det är. Och så en skrapa till spisen. Lite mer studentgrejer och så. Inte jätteroligt, Vi alltså köpte munkar. Så vi ska fika lite senare i eftermiddag. Men jag ska först ta ut lilla voven och gå på toa lite. Sen ska jag ställa här inne, sen ska vi sätta upp gardinerna och så. Så eller? Mm. Det går inte längre, eller? Jo, men... Ha? Jag lägger upp den där.
Den här kommer att bli jättefin här. Husse. Ja. Nu ska jag plocka upp det här och plocka undan ifrån HelloFresh maten. Under tiden som jag plockade undan här i köket så säger Fredrik att han är färdig. Så ska gå kulle. Det blev verkligen jättebra. Superfina. Mycket bättre, mycket ljusare. Det är lite svårt att visa, nästan omöjligt faktiskt. För att det blir sånt otroligt motljus med de här. Men den ser jättefint ut. Superbra, då ska jag ta fram dammsugaren. Eller du kan hämta dammsugaren Fredrik. Ja. Så vi dammsuger upp det lilla skräpet. Jag har precis som sagt städat klart köket nu. Och jag ska sätta upp gardinen i köket, tänkte jag. Medan Fredrik är klart där. Lika bra, alltså vi, både jag och Fredrik är ganska stökiga. Inte kanske de mest. Alltså det är inte direkt, vad ska man säga? Det är kanske egentligen inte riktigt, jo stök är det, men det är liksom inte, det är bara prylar överallt. Och det är både jag och Fredrik experter på. Och det är okej, men jag ska sätta upp den här gardinstången tror jag. Eller den här gardinen i gardinstången. Sätta de här grejerna på sin plats. Disktabletterna och diskmedlet. Alla de här studentsakerna som jag köpte ska jag först fota till mamma så att hon vet vad jag har köpt till lillebror. Och sen ska jag lägga dem bland presenterna som jag inte vet vad jag har lagt nu någonstans. Men de är här någonstans. Sen ska jag sätta upp den där. Nu är Fredrik igång här vet ni. Nu ska han, kan du visa lysröret nu? Ja. Nej du får gå, ja precis. Så ser det alltså ut, det är liksom inte ett traditionellt lysrör liksom. Utan ett lite mer slim och snyggt. Ja. Det är LED. LED. Det drar lite batteri eller, ja. Eller lite el. Och sen så hänger det ner från taket med stålbara. Ja, precis. Ja, jag tror att det blir snyggt i alla fall. Men jag har satt upp gardin tänkte jag. Just det här köpte vi också på Eko. Det här är en grillpensel. Varje gång vi har grillat nu hos min syster så har de inte haft en sån här. Så den ska jag lägga i studenthögen också för den ska jag ta med dit. Jag ska sätta upp. Vad tror du då Fredrik? Tror du den här gardinen blir bra eller valde du bra? Jag tror nog vi valde bra. Du ska ha haft en liten blomma i det här fönstret också. Ja. Det kan vi köpa nästa gång hemma kanske. Fredrik åker som sagt och jobbar imorgon. Den här är fin och lätt och inte så, men det är någonting i fönstret liksom. Åh, hej mammas hjärta. Och så gullig du är. Och du är jättetrött. Du får gå och sova i sängen. Och du får det. Det är okej. Okay. Och en sån här nu då som Fredrik håller på sätter upp, ska han också sätta upp i mitt sminkrum, eller hur älskling? Ja. Och jag, därför borde jag gå, sminkrummet är, lägenheten är inte så stökig egentligen. Det var lite här i köket ju. Det som jag fixade till, jag ska ha en sax. Ja, eller en kniv. Jag fixade ju till köket i morse liksom och har redan städat undan maten. Det är sminkrummet som är kaos. Men eftersom inte jag är där inne och jobbar idag utan jag vloggar ju och så. Så tänkte jag inte gå in där så mycket. Men jag måste nog plocka upp det ifrån golven. För att annars kommer allting bli dammigt. Samma sak, du vet, plocka undan och så. Så att skåpen och så är stängda. Gud vad tråkigt, jag hatar att städa. Och ändå tycker jag att det är allt jag gör. Det här är liksom, det här är grejen med att vara vuxen tror jag. Allt man gör är städa, laga mat, handla mat, jobba. Och man gör ingenting annat. Och det är ärligt talat en av de stora grejerna. Oj, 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 nu var det sant. Varför jag tycker om HelloFresh så himla mycket. Det är ju för att det eliminerar ju mycket av det här vardagstråket. Vad ska vi äta? Hur ska vi äta? Vad ska vi laga? Du vet så. Det är jätteskönt. Hur går det för dig? Behöver du min hjälp? Det är inte helt rätt, men det går ju. Det går ju alltså. Ja. Faktiskt får jag se. Vilken sida är inåt då? Den fina sidan. Lappen är bakåt. Ja men vilken sida ska vara in mot, mot oss? Ja den fina sidan. Den fina sidan, ja. Inte ja. Utåt. Nej, lappen ska hit. Precis. Skruva, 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 skruva.
Okej, den var kanske i det minsta laget. Alltså kortaste laget. Om ni ser så här. Men nu är det ju i alla fall något där. Som sagt, den som påpekat lampan är sned, alltså. Den åker ut. Jag tyckte den blev söt där, Fredrik. Vad tycker du? Jo, men den blev bra. Det får det väl bli. Ja. 149 spänn. Ja. Det blir inte mer än så. Här är lampa. Mm. Det här blev ju också fint. Jag tror inte Fredrik tänkte på det när han valde de här. Men det matchar sätena på stolarna. Det var ju jättefint. De lägger sig väl lite plattare sen. Jag ska lägga något så att de så. Men jag tycker det blev fint med den lilla gardinen. Någonting liksom. Jag skulle haft något i fönstret. Här håller Fredrik på. Munkarna som väntar på min uppmärksamhet. Men jag är fortfarande så mätt efter lunchen. Så det blir nog bra. Fredrik är igång med sin nya mätmaskin och mäter vart vi ska ha den tackan. Harley och jag var ute lite grann, nu äter och dricker han. Fullt ös i vår familj idag. Jag ska hålla över Emma, eller liksom så här. Vi får sätta den rätta. Se till när det är dags. Ja. Yeah, I am the best. Yes. Dammsugs. Älskar våran Dyson. Den är en dröm. Woo! Nu sitter den där. Nu ska den få el och Fredrik ska sätta för något lock på den här grejen. Jag tycker att de här ska hänga här som inredningsdetaljer. Det tycker Fredrik också, eller hur? Ja, det tycker jag. Ja, det kommer bli jättefint. Hoppas att det är bra ljus i de här nu. Alltså vi såg ju på Bauhaus såklart, men ja. Tada! Nu är lampan. Kan du slå på lyset en gång, Fredrik? Ja. Kolla nu. Kolla vad ljust! Nu kan man ju stå här och se vad man gör. Okej, alltså häromdagen. Då sa jag till Fredrik, det enda jag vill ha är en munk. Jättemycket PMS. Bara var så här, jag vill bara ha en munk. Och då kom han hem. Då hade han köpt alla munkar som fanns på Maxi, eller vad var det? Citygross. Citygross. Och det fanns inte såna här vanliga sockermunkar, utan bara såna här fyllda med saft, tänkte jag säga. Men det är lite sylt och skit, och det är det äckligaste jag vet. Du måste ha en plain munk. Det får vara grejer på munken, men inte i munken. Det är äckligt. Och Fredrik kom hem. Han bara, vi köpte alla. Jag vet att det inte fanns en sockermunk. Så nu köpte vi sockermunk idag. Jag grät inte, tror jag. Men det var inte långt ifrån. Nej, det var Maxi faktiskt. Var det Maxi? Det var Maxi, vi köpte den på. Mm. Okej, okay, så köket blev pissbra. Nu ska Fredrik sätta upp den här. Och här inne är det ärligt talat inte så... Alltså, det behöver inte vara så snyggt, utan jag behöver bara mer ljus här i mitten av rummet. Kolla, Fredrik, nu kan man se mitt stök ännu bättre. Ja. Vad säger du, Ali? Åh, vad skitigt golvet är. Nu ska du få äran att vara bak plastet. Plasten! Kan du ge mig kanten? Yay! Ah. Gud, vilket bra vloggljus det är här inne nu, Fredrik. Ja. Oh, wow. Nu ser de alla porerna. Wow. Och som sagt, har ni inte en fire blanket så borde ni ha en. Det är faktiskt det lättaste sättet att minimera eld i hemmet. Vi har bara pratat om det återigen, inte tänkt så mycket. Men det här är då alltså, jag ska vända er. Det här är tänkt, nu ska vi se här. Det här hörnet är tänkt ska bli typ Fredriks whiskyhörn typ. Nu står saker lite hula bulla. Men vi ska ställa dem rätt först, Fredrik. Sen har vi då några av de här, kan du visa upp den hyllan? Jag tror att jag har visat den innan för er. Men det här är alltså en typ en string, vad säger man? Stringhylla? Eller? Ja. Ja, men ni fattar ju vad det är. Och vi tänkte att vi skulle ha den där på väggen. Så jag tror att vi ska se om vi kan hitta en bra plats för oss då. Vad tror du då? Ja, varför? Ja, jag tror vi ska plocka undan lite skräp och sådär. Alla presenter och det måste vi plocka bort så vi ser lite hur det ska vara, tror jag. Måste vi ställa de här presenterna då? Jag flyttar väl ut dem i hallen igen då. Gör det. Så för dem ska ju bara stå här någon dag till. Ja. Och de här.
här är det massa grejer. När jag och mamma var i Amsterdam, som vi pratade om tidigare, så var vi på Primark. Jag kunde inte låta bli att köpa lite söta kläder till kidsen. Och de kidsen som vi träffade igår, alltså mina två syskonbarn här på östkusten, de fick lite kläder igår. Och det här är till dem på västkusten. Och de träffar vi ju nu när de är student då. Så då får de dem. Eller ja, jag vet inte. Jag tror inte ungarna är med eller. Jag tror bara att det är ungarnas mor som kommer. Jag vet inte vad jag ska ha i den här hyllan, hörni. Jag älskar den här hyllan. Vi köpte den på Ikea. För typ 75 spänn på fyndet. Älskade, jag tycker den är jättefin. Men jag vet inte riktigt vad jag ska ha den. Jag hade den lite på parfym, med mina parfymer. Men alltså, de är alldeles för många. Så att de fick liksom inte plats där. Så jag köpte den till det. Men jag vet inte vad jag ska ha den till. Men någonstans ska den få bo. Som vanligt så sitter jag mest och tittar på när Fredrik gör saker. Harley är otroligt olycklig. Ja, han vill bara att vi ska gå och sova. Ska du pussa nu? Det ser de inte. Harley vill bara att vi ska gå och sova så han får sova någon gång. Harley sen bara slåss om att få sitta på den som sitter still allra längst. Så blev det med en hylla där. Nu sitter vi och diskuterar om vi ska ha en exakt. Vi har en till sån exakt på den sidan av väggen, lika långt ifrån hörnet. Och då föreslog jag att vi kanske skulle ha, du vet, ett gäng tavlor lite asymmetriskt här i hörnet. Ska vi suga på den i alla fall, Fredrik, eller? Vad tycker ni? För det har vi nog inte hunnit fixa tills ni får den här vloggen eftersom Fredrik åker och jobbar imorgon. Tycker ni att vi ska ha en exakt likadan, nu ska vi se så att fokusen är med, exakt likadan hylla om fokusen. Ska vi ha en exakt likadan hylla där på den väggen lika långt ifrån hörnet? Eller ska vi ha tavlor på den väggen där över Fredrik? Och då blir det då där Fredrik sitter fram till soffan liksom, och du tänker hela den här väggen. Okej, så det här är vardagsrummet nu då. Där är hyllan. Åh, min söta familj. Soffan och det. Jag vill jättegärna också ha tips. Jag vill ha någon stor tavla här. Vad skulle ni rekommendera? Ja, den där hyllan fick stå där så länge då. Vi får se om ni ser någonting med motljuset. Och den här väggen ser då ut så här. Det är alltså en beige som matchar soffan typ. Balkongen har vi fortfarande inte gjort någonting med. Det får också bli ett senare projekt av något slag. Men så här ser det alltså. Oh, de här ska ju obviously inte heller hänga här. Men vi vet ju inte riktigt hur vi ska göra med hallen. Här är det ju då lite stökigt. Jag får väl städa, alltså djupstäda här någon gång i veckan sen. Så här ser det ut. Jag kan meddela att vi har hunnit med väldigt mycket. Och samtidigt väldigt, väldigt lite idag. Alltså vi hade velat göra 1000 saker till, men man hinner ju bara så mycket liksom. Och så var det med det, men nu är det så här, nu är klockan ganska mycket. Klockan är närmare 6 snart. Och det är dags att laga mat igen snart. Åh, börjar du bli hungrig, Fredrik? Lite grann faktiskt. Lite grann faktiskt, jag med. Så vi ska ju såklart laga en HelloFresh till. Jag skulle behöva städa lite här, kolla hur det ser ut vid mitt sminkbord. Alltså det är helt vansinnigt, så mycket grejer, men det jag skulle säga var att nu måste jag sätta mig och svara på lite mail. Och jag måste bara få lite jobb gjort för datorn. Så jag gör det och sen ska vi väl laga mat igen, tror jag. Jag ska också byta, jag har tvättat idag, fast jag visade nog kanske inte det. För att jag startade dem på morgonen, jag ska byta plats på torktumlaren och tvättmaskinen och köra igång en gång till. Dags för Maggisen att laga mat och vi är tillbaka på Hello Fresh, vi ska laga, vad är det här? Det är något i mitt hår. Åh, det är löv. Vi är tillbaka på Hello Fresh. Och det är så kul att den här videon är reklamsamarbetet tillsammans med Hello Fresh. Det är grekisk kyckling, citronrostad potatis och tzatziki. Jävla vad gott till middag. Den här vet inte jag om vi har ätit förut, älskling. Jag tror inte det. Den här känns inte som att vi har ätit någon gång. Med det sagt, vi har haft Hello Fresh så otroligt länge att jag kan ha fel. Alltså vi har ätit hundratals rätter liksom. Så ja, det är i alla fall hella smidigt. Alla de här är ju liksom markerade. Jag har redan glömt bort vilken markering vi skulle ha, men vi ska ha nummer A. A och den är grön. Sen ska vi ha marinerad kyckling, stod det. Marinerad kyckling bröstfilé. Och yoghurt ska jag också ha ifrån Chilen. Nej men alltså, det är ändå roligt. Vi försöker ändå, inte matlagningsgrädde, yoghurt tror jag. Vi försöker ändå att testa lite nya rätter jämt.
så att det inte blir långtråkigt eller sådär. Men anledningen till, som sagt, som jag sa vid lunch, varför vi verkligen, verkligen, verkligen tycker om HelloFresh, det är ju att det gör vårt liv så himla mycket enklare. Jag är också ganska dålig på att laga mat. Jag älskar att laga mat, Fredrik älskar att laga mat, vi är duktiga på att laga mat, men vi är dåliga, speciellt jag är dålig när jag är själv. Fredrik är borta halva året, 2 veckor i stöten borta. Och den perioden när han är borta, då har jag, det är så tråkigt att laga mat till sig själv. Och med HelloFresh så är det liksom aldrig tråkigt. Och jag brukar välja de veckorna när jag är själv, såna här riktigt enkla recept. Alltså de här, det brukar liksom stå snabbt 15 minuter, 25 minuter. Och det tycker jag är jättesuperskönt. Att det liksom inte är... ja, men ni vet, ni fattar. Stress. Bladpersilja, gurka. Här har vi någon sås, är det soja kanske? Nej, balsamvinäger. 2 tomater. Citron. Lök. Potatoes. Och lite vitlök. Och så var det yoghurten och kyckling. Och någonting mer som behövdes i det här då, som vi behöver ha hemma, är precis som tidigare salt, peppar och olivolja. Man behöver också rivjärn, stekpanna, bakplåt. Och jag ska börja med att starta ugnen. Och jag vill återigen påminna er då i denna lilla video, inte timern, behöver jag inte starta, vi ska starta ugnen så, att min kod Margareta965, jag skriver den här, jag förtydligar i beskrivningen, ger er alltså 30% på era 2 första lådor, kassar, boxar, kallar vad du vill, och sen 20% på de nästkommande 2. Så ni får alltså en riktigt bra rabatt, 4 stycken boxar. Nu är maten färdig. Kolla vad gott. Ni ska väl se hur det ser ut när det är klart. Men alltså det går så jävla snabbt. Det är så himla gott. Tummen upp hörni. Jag är så hungrig nu. Du är hungrig, Fredrik? Jag är lite hungrig. Jag med. Här är maten alltså. Hur gott ser inte det här ut? Hur hungrig är du, Fredrik, på en skala? Jättehungrig. Jättehungrig. Så himla god. Vad kul att vi liksom matchade in en helt ny rätt då. Mm. Så jag kan i alla fall med väldigt, väldigt gott samvete rekommendera HelloFresh till er allihopa. Det finns definitivt någonting åt alla. Så bra. Vad var min kod nu, Fredrik? Ja du, Margareta 975. Nej, 965, så nära. Margareta 965. All information står nere i beskrivningen. Men det är alltså 30% på era 2 första boxar. Och sen är det 20% på de ytterligare 2. Så en väldigt, väldigt bra rabatt alltså. All information står som sagt nere i beskrivningen. Men nu ska vi äta. Vet ni vad, nu är klockan super mycket, tänkte jag säga. Det är absolut inte, klockan är 7:30 och jag är jättetrött. Fredrik är också jättetrött. Fredrik skulle lägga sig i ett bad, jag funderar på att göra detsamma efter honom. Och sen tror jag vi ska gå och sova, Fredrik åker ju väldigt tidigt imorgon bitti till jobbet. Så jag ska hjälpa honom plocka ihop, han letar efter något och så vi ska hitta de grejerna. Och sen ska vi gå och sova, tack så jättemycket för ni hängde med i vloggen idag. Hoppas att ni tyckte det var kul att hänga med lite när vi renoverar i lägenheten. Jag tycker i alla fall att det blir jättefint. Tycker du att det blir fint, Fredrik? Det blir jättefint då. Ja, tack för att ni hängde med idag. Glöm inte bort att prenumerera om du inte redan gör det, så syns vi igen snart. Hejdå!